Axfood hade en stark tillväxt under det tredje kvartalet och visar faktiskt det bästa rörelseresultatet sedan koncernen bildades. Resultatet är ju främst drivet av ett starkt Willys. Kanonkvartalet för Willys gäller ju både försäljning och lönsamhet. Försäljningen i en jämförbara butik var stark och Willys hade en bra e-handel. Även Eurocash bidrog till Willys utveckling, vilket är ett bevis på att vi har lyckats väl att integrera bolaget in i Axfood. Det ihållande, varma vädret var både bra och dåligt för koncernen. En fantastisk efterfrågan från café och restauranger, som ju är Axfoods snabbgrosskunder, ledde till att snabbgrossen toppade sin försäljning med över 11%. Men för logistiken var sommarvädret negativt och en stor utmaning. Och för att bibehålla en hög servicegrad gentemot butikerna var Dagab tvungen att ta på sig höga kostnader för både lagerhantering och distribution. Härtill kommer att bränslepriserna har ökat rejält, vilket drev upp drivmedelskostnaden. Men sammantaget innebär detta ett marginaltapp för Dagab. Men även Hemköp missgynnades av det varma sommarvädret, men levererade ändå som helhet en bra tillväxt. Men om jag håller mig kvar inom logistiken är det här vi nu planerar för stora framtida investeringar. Dagab har börjat realiseringen av sin logistikvision genom att planera för ett högautomatiserat lager i Stockholm. Ett lager som via automation både ska plocka varor till våra butiker och e-handelskunder. Och ambitionen är att vi ska ta det här lagret i drift 2023. Om jag då ska sammanfatta, Axfoods tredje kvartal, ett starkt kvartal samtidigt som vi också konkretiserar en plan för vår framtida logistik. En plan som kommer stärka vår position för att fortsätta erbjuda våra låga priser samtidigt som vi kommer att fortsätta växa med god lönsamhet.